nu tänkte jag ge svaren på frågestunden. Och jag hoppas att ni ska gilla det och jag tackar jättemycket för alla frågor jag har fått. Jag tänkte börja på den som skrev på bloggen, men det var bara tyvärr en som skrev. Men tack till det i alla fall. Hon hette i alla fall Linnea. Och hon undrade först ifall jag åkt till en öde ö eller varit fast på en öde ö. Vilken sak hade jag tagit med mig, men bara fick säga en. Alltså jag har ingen aning, jag är sjukt dålig på såna här frågor, men antagligen vatten eller någonting. Det är det ifall mitt hus skulle börja brinna, vad hade jag tagit med mig? Jag hade nog tagit med mig pinga, massa, alltså alla familjens pingar och min mobil och sådär. Det var den frågan jag inte riktigt fattade, så att det är inte så lätt att svara på den. Sen på YouTube är det från Real Miss Rosie. Vad är ditt fullständiga namn? Jag ger inte ut det. Favoritdjur, kanin, hamster och hund tror jag. Favomat, friterade räkor som finns att köpa på Kina, så här, restaurang eller Kina. One Rexen, ja. Gillar Justin Bieber, ja. 10, Stacy. Glass eller godis, glass. Smink eller kläder, kläder. Jag går ju gärna inte runt naken för att jag har smink på mig. Läppglans eller läppstift, läppstift. Blogg eller YouTube, YouTube. A girl called Nia säger, vet vi kanal 19.95 är? Ja, och den är inte bra. Visa din favoritväska. Jag har den inte här just nu, men den är röd. Så här, fake queen. Skal till mobilen. Just nu är det här, men jag blev sponsrad av ett företag som heter caseable.com. Jag säger caseable, men man kanske säger caseable, jag vet inte. Och då har jag designat det själv, så det tycker jag väldigt mycket om. Jag har inte fått det än, men hittills är det här. H&M eller Lindex? H&M. Gina eller Bitbook? Gina. Kan du göra en hårprodukter video? Visst. Favorit sak från The Body Shop, och jag älskar The Body Shop så himla sjukt mycket, så jag kan inte säga en, så jag säger faktiskt fem. Då är det först de här två läppbalsamen. Sen så är det här också i en annan modell och det ser ut så här i lemon. Och det är snart alldeles upp, så jag älskar det. En liten strawberry body mist. Och det här, passion fruit body butter. Det är från Bollen XDD. Vad redigerar du i dina videos? Windows Live Movie Maker. Vad filmar du med? Oftast min mobil. Annars har jag en kamera också som är en Nikon Coolpix S6200 eller någonting. Och min mobil är en iPhone 4S. Katt eller hund? Hund. Lite eller svart båda. 28, Mansi. Du verkar så sjukt härlig, tack. Är du ihop med någon just nu? Nej. Vad ångrar du mest? Ingen aning. Om du fick en önskan om du själv, vad skulle du göra? Vad skulle det vara? Jag vet inte riktigt. Kanske att om jag hade någon sjukdom hade det nog varit att jag skulle må bättre och så. Men jag har ingen aning faktiskt. Namn Nails eller någonting. Vart i Göteborg bor du? Det kan jag nog inte säga. Du skulle behöva färg i håret i en ångla till en färg typ som lila eller rosa. Vad hade det varit? Jag vet inte. Alltså kanske blå. Alltså jag vet inte. Alltså jag har ingen aning. Kan du göra någon cover? Det har jag gjort den. Och den var väldigt dålig. Men jag kanske gör någon mer någon gång i framtiden. JB eller One Direction? Kanske One Direction, jag vet. Beauty Theas frågar, kan du göra en Follow Me Around-video? Visst. Lina Lundevall säger, hur lång är du? 160 kanske. Visst skriver, vad heter du mellannamn? Linnea. Till Crazy Girl 000, kan du säga min kanal i en video? Jag sa det nyss. Sen så skrev hon typ massa olika saker om jag kunde kommentera ens videos och sånt där. Men det kan jag liksom bara göra, jag vill inte säga det nu i video. Shra, någonting love. Vilken är din favorit YouTube-kanal? Och det frågade också Hanna Kullis. Eller hur man säger det. Ja. Båda de frågade det. Och mina favorit YouTube, jag har väldigt många, men Vilmis 99 eller vad hon heter, Anna Kolis då, som också frågade det. Bloggen Nias Life, Jacqueline Huyn eller någonting, Lilla bloggen. Alltså det är många. Alexandra Glina Kina eller någonting. Är du singel? Ja. Tintin Eriksson, är det nöjd med ditt utseende? Alltså jag vill inte trycka ner mig själv, sorry, men nej. Hur många är ni i er familj? 4. Kan ni göra en house tour? Alltså, vad är det roliga att se på någons hus? Lotta Svensson, och det här är de sista frågorna. Kan du säga hela ditt namn? Nej. Du är en grym tjej, tack. Vad fick du att börja med YouTube? Alltså jag har sagt det här jättemånga gånger, men jag får skynda på mig nu för jag har inte så mycket minne så här. Men min brorsa och jag fick nya datorer och så bara la vi upp någonting på YouTube, någon manga-video. Och sen så tittade jag på lilla vloggen och så ville jag bli som honom och så bla bla bla. Det bara utvecklades och liksom jag fick inspiration av olika människor och sådär. Vilka prenumererar du på YouTube?
av typ 500. Kan du säga hej Anna Lotta i kameran? Skulle betyda mycket. Tja tja Anna Lotta. Jo, men det var då svaren på frågestunden. Hoppas att ni gillar videon, så ni kan gärna klicka på gilla-knappen och prenumerera någonstans här uppe, så ses vi i nästa video. Hejdå!